Välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt. Vi sitter i bilen och ska ut på viltjouruppdrag. Yes, där sitter lillchefen med. Vi ska se, var är hon? Där, hon som bestämmer, styr och regerar hemma vid. Här då har vi viltvårdaren. Vad är det för någonting? Ja, men viltjouruppdraget handlar ju om att förkorta lidandet för skadade djur helt enkelt. Och det är både på uppdrag av polisen, och då är det frågan om trafikolyckor på olika sätt. Där är polisen som är ansvariga uppdragsgivare. Och sen är det ju då staden, Stockholms stad, när det gäller övriga skadade djur. Så att nu ska vi ut på ett uppdrag med ett rådjur. Ja. Och det roliga nu, hörni, det är ju faktiskt att när jag och Arvid precis hade gift oss, vi var väldigt nya in i vårat äktenskap, då följde jag ju faktiskt med Arvid för första gången på ett sånt här viltjouruppdrag. Om det var någon som såg Gift för första gången, så fanns det en kort jäkla frekvens på när Arvid är och plockar upp en död svan. Den gången pratar vi om. Vi har alltid tyckt att det har varit så mysigt, eller jag har alltid tyckt att det har varit så mysigt att vara med på de här viltjouruppdragen. Skillnaden nu mot för tidigare, det är ju att vi är tre och faktiskt till och med fyra som drar iväg på det här nu. Så att det kommer alltid vara speciellt. I övrigt så kommer den här veckans avsnitt att handla väldigt mycket om vardagen. För att nu drar arbetsveckan igång. Det är min första skolvecka. Rakel ska inskolas på förskolan. Så det är hur mycket som helst som händer. Och det här ska ni få hänga med på, såklart. Är det någonting jag har missat, älskling? Nej, inskolningen blir nog egentligen kanske nästa vecka, tror jag. Spelar in. Men i övrigt så kör vi på. Jag ska utbilda chefer i Lidingö. Du ska lära dig om barnmorskeri. Vi bara öser på nu. Ja, nu är semestern över. Och hur härligt det än har varit med semester, så längtar jag till en svalare liksom period. Det är mycket skönare att vara gravid under vinter och hösten och våren. Sommaren har varit brutal på många sätt och vis. Så att det här gillar vi nu. Jag och Rakel är ute och går. Det duggar lite lätt. Och vi är på väg till Karolinska institutet. Jag ska fixa lite kort så att jag får access dit. Jag ska fixa lite studielitteratur. Rakel får följa med. För den här veckan och innan hon har kommit in och blivit inskolad på förskolan, så får vi liksom göra det bästa för att få ihop det helt enkelt. För både jag och Arvid har ju fullt upp. Vi har varit extremt blöta på vår väg hit, men nu är vi här och ska leta reda på böckerna och fixa ett passerkort. Här har vi en bok som vi ska ta. Vad hittar du då, Rakel? Hittar du något spännande? Vi ska se vad du vill läsa. Den här vi ska ha, embryologi. Har jag äntligen fått fixa till barret. Det känns så skönt att det är jämnt. Jag är så tacksam. Och nu ska jag och Rakel ta oss hemåt igen. Hon ligger fortfarande och sover i vagnen. Har det gått? Hemma och pluggar. Jag och Rakel är på väg till öppna förskolan. Vi får se om de har någon plats kvar. Vad tror du, Rakel? Vi går också och smakar lite grann på känslan inför fredag, när det är dags för inskolning. Ja,
Och då är det dags för riktiga föris. Det blir ju sjukt mäktigt. Det är jag faktiskt enormt både taggad och tacksam över att få skola in Rakel och ta huvuddelen av inskolningen. Det känns som så rätt och jag känner mig så tacksam för det. Titta Rakel, här var det massor med barn. Har du sett? Titta! Från öppna förskolan till fika hemma hos mormor. Och där sprang vi även på, alltså min mormor, då sprang vi även på Rakels farmor. Min mamma här som var... Titta, där står mormor. Ni på samma ställe där som när vi var liten. Ja, va? Livet är underbart. Två killar som här och där har vi lillhunden. Rakel älskar ju hundar. Hej då! Nu har Arvid kommit hem och jag har förflyttat mig in till sovrummet. Där jag fortsätter plugga lite grann. Vi ska alldeles snart käka middag. Jag tror att det blir tacos. På en måndag. Alltså det här med att snacksa när man är gravid, det är jag väldigt bra på ska jag säga. Jag vill ha någonting hela tiden. Och just nu känner jag att det är typ av frukt jag vill käka. Frukt och bubbelvatten. Alltså det är ju en återkommande grej för mig. Och jag tycker också att bebisen sparkar mycket mer nu. Det är alltid kul att få känna det. För det är ju liksom ett tecken på att bebisen växer, bebisen finns, bebisen är aktiv. Så att ja, det är mysigt tycker jag. Oj vad gott älskling. Mm. Det är lite vardagslyx här. Oj så mysigt. Tacos. Nu är det tisdag och jag sitter i fåtöljen här i vardagsrummet och hämtar andan lite, laddar upp och så vidare för att idag ska jag plugga hela dagen, bland annat åka in till skolan. Arvid har precis tagit med sig Rakel ut för de skulle gå på en lekplats eller något lekland. Så att jag i lugn och ro kan få sitta ner med plugget. För att det är ju inte jättelätt att få någonting gjort när Rakel är runt fötterna på en hela tiden. Så att det är så himla tacksam över. Och ja, jag känner mig taggad som sagt. Det här ska bli jättekul. Men jag är också så sjukt medveten om att det kommer att krävas mycket tid, mycket vilja, mycket liksom tålamod och också en stor gnutta acceptans. För att det är inte jättelätt att få ihop allting när man också har liksom en familj och ta hand om. Så att, men jag gör mitt bästa och det absolut viktigaste enligt mig är att motivationen finns och det gör den ju definitivt. I övrigt så mår jag jättebra. Jag har haft en natt där bebisen, natt och morgon där bebisen har liksom sparkat hur mycket som helst. Så att den är verkligen på G nu. Och jag har ju haft en hel del kläder nu som jag har kunnat ta fram till den här veckan ungefär. För att nu känner jag att jag behöver gå upp ytterligare en size i liksom byxor framförallt. Så att ja, det märks ju att det är mycket som händer. Och jag insåg det också igår, så här, det är ju inte länge innan bebisen är här. Vi är ju redan i september. Så på 3 månader, alltså 12 veckor, så är bebisen här. Det är helt sjukt. Jag hamnade i soffan på balkongen. Åh, det här är ju så skönt tycker jag. Nu njuter jag. Arvid och Rakel är på väg hem. Jag är fortfarande själv. Jag kan bara ligga här och lyssna till ljudet av bilarna som passerar nedanför. Åh, egen tid. Det här är så härligt. Det är liksom lugnet före stormen känns det som. Är det någon som kan relatera? Hörrni, jag tänker också att vi ska ta några minuter och prata om det här med förlossning och mina förväntningar inför stundande förlossning. För det är ju bara 3 månader bort. Det är helt sjukt när man tänker på det.
att om 3 månader då har vi en till bebis som vi ska ta med oss hem ifrån BB. Som ska få träffa Rakel för första gången. Alltså det är helt sjukt. Det är svårt då att liksom föreställa sig. Och så här är det ju. Att när Rakel föddes då gjorde hon ju det genom ett akut snitt. Och det var ju på grund av att jag hade värkrubbningar. Och jag vill ju gärna, om jag kan, den här gången förlösas vaginalt. Varför? Jo, för att ett kejsarsnitt är en omfattande bukoperation. Och återhämtningen är ju något helt annat. Så vill min kropp hjälpa mig och kan den hjälpa mig att förlösas vaginalt, så ser jag gärna att det blir på det sättet. Och skulle det inte bli så, då blir det inte så. Och då är det inte hela världen heller. Jag hade ju inte så mycket liksom önskningar och krav inför förlossningen av Rakel. Jag har ju så här att jag har aldrig gjort det här förut. Jag vet inte hur det känns, jag vet inte hur jag kommer reagera. Så att jag litade ju på att personalen på förlossningen kunde hjälpa mig när jag inte riktigt visste vad jag behövde själv. Den här gången skulle jag gärna, om jag kan, undvika det värkstimulerande droppet. Varför? Jo, för jag minns hur kontrollen, orken, energin bara rann ur mig så fort det här droppet hängdes upp och kopplades in. Alltså jag hade verkar som aldrig övergick i vila och det var helt brutalt, minns jag. Det kändes som att jag var typ ett djur som man experimenterar på. Alltså ett försöksdjur typ. Sen skulle jag gärna, om jag kan, också förlösa sin mer sittande position, alltså mer upprätt sittande. Och gärna där Arvid liksom kan ta händerna om mig och kanske stå bak till. Det är väl typ det. Sen är jag öppen för all typ av smärtlindring som erbjuds om det är så att det anses att det behövs. För mig finns det ingen liksom önskan om att kunna förlösas utan smärtlindring, för att jag har en ganska låg smärttröskel. Så att vi får väl se lite hur det blir. Och det här kan ju såklart förändras, känner jag, efter vägen. Men som sagt, det är bara 3 månader bort nu. Och vill ni dela med lite av era förväntningar och era önskemål som ni hade eller har inför er förlossning eller inför förlossningar som ni har varit med om, skriv gärna ner det, för att det är alltid så här nice med lite input och att vi kan dela med oss av tankar och upplevelser, tycker jag. Jag tänker att vi kanske ska se vad vi har här i kylen. Här har vi ju lasagne, mums. Vi har lite blodpudding, det åt vi ju typ i förrgår och igår. Här har vi också någon så här supergod köttfärs aubergine såsröra som Arvid stod och kockade här om kvällen. Så jag tror faktiskt att vi ska äta den och kanske ska koka lite makaroner till. Alltså, jag måste berätta en helt sjuk sak. Jag tror att ni kommer att tycka att det är sjukt. För att jag känner bara en annan person, förutom mig själv, som gillar det här. Och det är min syster. Och det är alltså okokt pasta. Alltså så länge jag liksom vet, så jag och min syster, alltså jag drar med henne in i det här, käkat det här och tyckt om det. Är det någon annan som gillar det här också? Alltså okokt pasta. Eller har ni några andra helt sjuka liksom saker som ni liksom käkar? Berätta gärna. Maten är serverad. Wow, här finns det efterrätt också. Bam, melon. Wow, vad gott. Mamma. Nu har vi mamma. Hon har verkligen Sara förstått att jag är hennes mamma nu. Vart är mamma? Där är mamma. Här är mamma. Vi sitter ju mitt i frukosten, men jag måste bara visa er en jättefin månadstavla som jag har. En som man byter ut bilderna i. Alltså kolla här. Den här, varje månad så byter man bilder och så är det ett nytt
porträtt eller fotografi. Och som barn älskade jag den här. Nej, men man bytte ju den som barn varje månad. Och man var så himla taggad på att se vad är det för någon bild den här månaden. Och den här har alltid suttit uppe ovanför min ena mosters kökssoffa i köket. Och när den inte gjorde det, då var jag så här, vars är månadstavlan? Och hon var så här, nej men den har vi plockat ner. Den där gamla tavlan ungefär. Och jag var så här, va? Hur kan jag ha plockat ner den? Den är ju helt fantastisk. Varpå hon frågade mig, vill du ha den? Och jag var ju så här, ja, självklart. För jag har alltid liksom tänkt att jag ska köpa en egen. Just för att jag minns glädjen och liksom förväntan i att som barn få se vilken bild som skulle sättas fram i slutet av varje månad. De gav den till Rakel faktiskt. Så att jag hoppas ju att hon ska ha samma ljuva minnen när hon blir stor för den här månadstavlan. Och den går ju faktiskt att köpa i ny upplaga också. Man behöver ju inte ha de här gamla originalen. Så att ja, den betyder väldigt mycket för mig. Har ni någonting från eran barndom som betyder mycket för er? Blir jag intresserad av att höra, så skriv gärna det i så fall. Efter frukosten så badar vi alltid. Det har blivit standard. Och jag måste bara berätta en rolig sak. Igår, då kissade Rakel i samband med läggning innan vi satte på henne en ny fräsch blöja i sin potta. Och idag, nu innan hon hoppade ner i badet, då satte hon sig själv på pottan. Men han resa sig upp som kissade på golvet istället. Men det är ändå sjukt vad snabbt de liksom tar till sig saker. Och det är nästan alltid så nu för tiden att jag börjar dricka mitt kaffe i köket. Men jag får alltid fortsätta dricka det sittandes här på toaletten för att liksom ha lite koll på Rakel. Jag fick också tag i Arvids mugg idag. Jag är fräknigare och vackrare än någonsin. Fortsätter det så här så blir jag direkt oemotståndlig. Så då får jag tänka på honom också. Nu har vi badat Rakel och bytt blöja på henne, borstat tänderna, gett henne lite D-vitamin och så vidare. Nu tänker jag att vi ska bädda sängen och få ordning här lite i sovrummet innan vi ska titta igenom klädlådan. För det orkade jag faktiskt inte göra igår kväll. Nu är sängen bäddad och vi ska ta in lite kläder, rena kläder till Rakels sovrum och garderob. Så att det gör vi nu. Rakel, hänger du med? Mamma här. Det här med tvätt alltså. Det tar aldrig slut. Och det är ju Rakels tvätt som vi har hur mycket som helst utav. Ska vi se, här har hon sin garderob. Det är här jag tänker att jag ska... Ni ser ju det knökfullt. Det är här jag tänker jag ska rensa ut och byta ut lite storlekar och så vidare. Vi har ju dessutom, och det är så lyxigt, inte behövt typ köpa ett enda klädesplagg till Rakel själva. Antingen så har vi fått ifrån min syster, ifrån vänner, begagnade kläder som deras barn har använt. Och det är ju hur lyxigt som helst. Alltså, för det här tar ju annars tid tycker jag, att hålla på med kläder. Och se till att det alltid finns i rätt storlek och så vidare. Sen är ju det här alldeles för mycket. Så här mycket kläder behöver ju inte ett barn. Alltså det var ju när de var små, alltså då Rakel var en liten bebis, då kräktes ju hon hela tiden. Så att då hade vi ju mycket ombyten till henne, men jag menar man klarar sig i princip på typ 7 byxor och 7 t-shirtar, 7 tröjor, 7 par sockar och så vidare. För jag menar det går ju att tvätta och så slipper man ha det så här knökfullt. Så att här ska jag rensa. Hej Rakel! Här ska jag rensa nu för att om en vecka då ska jag faktiskt stå på en loppis, en bakluckeloppis med en kompis. Och då är det ju perfekt att sälja barnkläder. Nu har vi tagit oss ut och ska gå på öppna förskolan. Rakel, hon är med och hon har själv valt sin outfit idag. Hon fick peka och det hon valde satte jag på henne. Det kan bli väldigt knasiga kombinationer då. Men väldigt roligt och... Öppna förskolan. Alltså Rakel älskar ju att vara där. Det är också extremt nice för oss föräldrar. Man kan sitta och luta sig tillbaka. Dricka en kopp kaffe och så bara se
barnet. Barnen har så roligt tillsammans. Nu hoppas jag att vi kan vara med på den här sångstunden, att vi hinner dit innan den börjar och att det inte är fullt. För jag kan säga här i kommunen så är det skitpoppis för föräldralediga och gå på öppna förskolan. Nej, Rakel, det är stängt. Vad trist. Jaha, det var stängt. Då får vi gå till ett annat litet lekland istället. Det är tur att mamma har resurser, va? Och plan B. Nej, vilken optimal otur vi har, Rakel. Det här är också stängt. Ditt favoritlekland. Alltså, vi har optimal otur. Hur kan öppna förskolan ha stängt och sen hennes favoritlekland också? Vad ska vi göra nu? De har lite här ute. Då kan vi få stå där och titta lite grann och sen får vi nog gå på en lekpark. Vi hamnade till slut på biblioteket. Jag kom ju på det att vi kan ju faktiskt gå hit så får Rakel läsa och leka lite, och dessutom så brukar det vara en hel del andra barn här. Så hon har lekt runt, hittat lite nya kompisar, till och med en liten pojke som ska börja på samma förskola som henne, typ exakt samtidigt. Så de kommer ju liksom att bli förskolekompisar, så det är ju supermysigt. Nu sitter vi och snacksar lite här inne och har det mysigt. Nu har jag ätit så att jag är proppmätt. Rakel, hon fick käka lite rester som vi hade med oss. Nu ska jag försöka få Rakel att sova lunch, så att jag har typ en och en halv timme på mig och kanske plugga lite. För imorgon är det fredag och då har vi examination i skolan. Och vi ska avhandla endokrinologi och embryologi. Så att det känns ju angeläget att få plugga lite, för det är mycket, mycket som ska avhandlas då. Hörni, kolla, jag har lyckats. Nu förstår jag verkligen själv hur det är och ha barn och plugga. För att jag minns att jag redan under min sjuksköterskeutbildning, men också mäklarutbildningen, liksom imponerades av alla med små barn. Jag tänkte så här, hur hinner de? Men nu har jag typ en vecka in i studien insett att man pluggar så fort man får möjlighet. Alltså när barnen sover, när barnen har gått och lagt sig, och så får man liksom jobba med acceptansen i det faktum att man kanske inte kommer att kunna liksom sitta på samma sätt som man hade kunnat om man inte hade barn. Utan bra är tillräckligt nog. Nu har Rakel sovit lite. Jag har fått en timmas pluggtid. Och nu tänker jag att vi ska ta tag i alla hennes kläder. Här är min lilla hjälpreda, eller oreda snarare. Allting tar ju så lilla tid. Här har jag liksom lagt upp nu fint det som ska sparas så långt på golvet. Och så kommer hon in och så bara ska hon riva ut allting. Så att jag fortsätter det här i lugn och ro, så ska ni få se slutresultatet sen. Nu ser det ut som kaos, men det här, det är för litet och ska packas ner i den lådan. Jag hittade också någon flis, några varma liksom byxor och något fodrat regnställ som vi ska ta med oss till förskolan. Och det är ordning och reda i garderoben. Wow! We made it! High five, Rakel! Ja! Vad duktiga vi har varit, eller hur? Är det pappa som kommer, Rakel? Oj, hon blir så glad så att hon snubblar. Åh, vad mysigt. Vad ser du? Vad bra. Ska du ge pappa en puss? Puss. Åh. Och så upp och springa igen. Upp och springa. Vad ska du visa nu då? Vad händer idag?
Jag blir första namn på Färis. Yay. Hur känns det, pappa Arvid? Du ska ju ändå gå dit och ha första inskrivningsdagen. Det är spänd förväntan. Det är den bästa känslan jag vet. Så medan jag drar på högskolan och ska köra en examination, så kommer det här supergänget att rodda och köra förskolestart. Ja. Idag är ju en speciell dag verkligen. Jag ser här framme ganska långt borta så kommer det småknattar som går över vägen. Det är blandning mellan spänd förväntan och tacksamhet. Vad säger du, Rakel? Du är taggad på första dagen på Föris. Nu ska vi in och göra introduktion på Föris. Och nästa vecka ska ni få följa med på hela inskolningen och se hur det går här för Rakel och hur det går för Ida i fortsatta studierna. Så tack för den här veckan. Vi ses nästa vecka.